Då vill vi hälsa er alla varmt välkommen ombord på SJs snabbtåg 576 som tar oss upp till Östersund. Vår ankomsttid i Östersund är 20:26. Ombord på tåget har vi en kravmärkt bistro. Den finner ni i vagn 3. Den är redan nu öppen så ni är varmt välkommen dit. Vi vill påminna om våra tysta avdelningar. Vi har då en i vagn 1, platserna 1 till och med 20. Och en i vagn 2, platserna 1 till och med 28. Vi vill respektera de tysta avdelningarna. Om ni då sätter er på er bokade sittplats, rätt plats i rätt vagn, kommer vi inte att titta på era biljetter. Då har vi all information om er resa med eventuella anslutningar. Så här i coronatider så ber vi er att ni tänker på att hålla avstånd till varandra när ni rör er runt i tåget. När ni besöker våran bistro och våra toaletter så ber vi er att ni håller avstånd och inte bildar köer. Detta gäller ju även när ni ska kliva av tåget. Tänk på att hålla avstånd till varandra. Har ni frågor och funderingar under resans gång så tveka inte att ta kontakt med någon av oss som jobbar ombord. Då har vi då alltid personal i våran bistro. Än en gång, varmt välkommen ombord och tack för att ni reser klimatsmart med oss på SJ. Så, då är vi på väg norrut. Vi är alldeles strax i Gävle, eller är det 20 minuter kvar till vi är där kanske. Jag satt på mig hörlurarna och lyssnade på musik och helt plötsligt hade jag nickat till lite. Så jag har sovit en stund nu också. Jobbigt att vara ute tidigt och åka tåg långt. Ja, men överhuvudtaget att sova på tåg är rätt skönt faktiskt när man bara sitter och har lite låg musik i hörlurarna och slappnar av. Så att det är rätt nice. Klockan är 3:30 så jag tänkte att jag skulle gå och se om jag kunde ta mig en kopp kaffe snart och lite fika. Så att det börjar bli dags för det och sen är vi framme vid strax för 6-tiden i Sundsvall. För övrigt första gången sedan februari som jag åker i C3000 nu faktiskt. För det har inte blivit, eftersom jag inte varit här uppe och åkt mer än när jag åkte så åkte nattåget. Så nu efter coronapandemin, eller efter resuppehållet i alla fall på grund av det. Så senast jag åkte här var typ i februari då. Och SJ3000 har inte gått ner i Skåne nu under hela pandemin eftersom SJ har kastat om omloppen lite som bara kört X2000 där nere. Så att känns gött att vara tillbaka på det igen. Även om det är länge sedan så känns det ändå inte som det var så länge sedan. Det är väl så man känner sig hemma på de svenska tågen. Det är väl inte så konstigt med tanke på hur mycket jag åker. Ja, ni fick se lite ut här också. Vi är ju snart i Gävle och då övergår ju nu. Det är ju en lite större bana med dubbelspår här. Så. Sen övergår det ju till den lilla Ostkustbanan som är enkelspår hela vägen från Gävle ut. Så jag tänkte vi ta lite filmer ut genom fönstret här också sen. Så får ni fortsätta hänga med så syns vi när vi är i Sundsvall. Här i Gävle. Så har vi då bytet, resande vidare mot Ockelbo, Bollnäs, Falsta, Järvsö och Ljusdal.
Ja, mina damer och herrar, vi börjar närma oss Sundsvall. Nästa stopp Sundsvall, vi kommer in på spår 2. Avstigning till vänster i tågets färdriktning. Vår omgångstid sedan ifrån Sundsvall är 18.10. Och vi gör då ett personalbyte här i Sundsvall, så vi som jobbat ombord hit upp, vi tackar för oss och önskar er en fortsatt trevlig dag, ni som kliver av, och en fortsatt trevlig resa, ni som fortsätter norrut. Så, då är vi äntligen framme i Sundsvall efter en bekväm och smidig och vacker resa från Stockholm med SJ 3000. Det är ju som sagt en väldigt fin bana oavsett. Däremot var vädret lite kast idag och det regnade en hel del, så det var lite, det var inte så klar sikt på många ställen. Så att, men jag har fått lite video som ni har sett i alla fall. Här tar jag paus nu som jag sa innan till imorgon. Så det är väl inte mycket mer än att säga än att vi syns imorgon förmiddag helt enkelt när det är dags att åka vidare mot Åre. Så ja, fortsätt häng med så åker vi vidare imorgon helt enkelt.